Så vårt allas ansvar är att krympa avståndet från ledningsgruppen till den sista anställda och börja arbeta som en engagerad ledningsgrupp. Det var någonting som vi gjorde otroligt bra på Choice, tycker jag. Jag kan bara ta ett exempel och flinka in här. Men säg nu att vi såg att siffrorna sjönk på Clarion Sign. Nu bara tar jag ett exempel som inte är sant, men siffrorna sjunker. Då åkte vi dit som en samlad ledningsgrupp och satt oss med dem och sa så här: kamrater, vi ser att siffrorna går åt fel håll. Vi har två frågor till er. Vilket ansvar vill ni att vi tar för detta och vilket ansvar kan ni ta själva? Vilket ansvar vill ni att vi tar och vilket ansvar kommer ni att ta själva? Det gjorde vi för att återskapa meningsfullheten, återskapa relationen som vi liksom hade glidit oss ur händerna. Är ni med? Så titta, sitter du med i en ledningsgrupp, fundera en stund på hur ni skapar en engagerad ledningsgrupp. Kan du bara resa dig upp rätt upp och ner och beskriva vad dina kollegor i ledningsgruppen gör idag? Vad är det viktigaste de gör i sin roll? Vad är det som de gör som bidrar till helheten? Vi har liksom tågat på så snabbt så att idag så känner man till varandra, men man känner inte varandra längre.